Hej på er! Idag är vi uppe jättetidigt. Vi står vid havet, Röda havet. Och ska åka en sån här båttur. Vi ska snorkla, hitta alla de här Nemo-fiskarna och allt sånt där. Så jag tycker att det ska bli skitkul. Jag är lite skraj för att jag har nog aldrig badat i ett sånt här hav förut, tror jag inte. Inte vad jag vet om i alla fall. Men det ska bli jävligt kul och jag hoppas på att bli solbränd. Men inte bränd, solbrun. Jag hoppas på att bli brun men inte röd. Så vi har hela gänget med oss idag och sen så ska vi stanna på någon strand också. Så det här kommer bli asnice. Och Jocke, alltså det är jättevarmt ute. Jag håller koll på hockeyn i Sverige, så jag sitter och kollar på LOC-matchen den senaste. Och det är jättevarmt ute och han går med vinterjacka. So ja, men jag är taggad. Crazy. Jag också. Yay! Jag tar vinterjackan. We're going to find Nemo! Nu har vi fått snorklar. Fast eftersom att det är så jävla skitigt här nere så vill jag inte ens stoppa in den i munnen. Så jag vet inte vad vi ska göra med den. Ja, vi får tvätta lite med sprit och lite sådär innan. Fylla röret med sprit och så här. Det är ett antal människor som dör varje år för att de har sugit på en sån här. Så jag att den är lite gulaktig. Ja. Det betyder ju att den har hepatit C. Eller? Ja, fast jag har faktiskt... Nej, hepatit C. Nej, jag skulle säga att jag har tagit sprutan mot den, men det är faktiskt mot A och B. Fuck också, då är jag körd. Screwed! Fuck! Nu har vi fått simfötter. Johanna beställde ett par i 38 och fick 36, men 36 var för stort. Nu har vi 34. Ja, nu har vi 34 och de här passar faktiskt mig perfekt. Passar perfekt. Jag fick de finaste så Johanna är jätteavundsjuk. Men du var! Du gillar ju... Ja, där kan vi. Men du gillar ju blått. Ja. Fast vi kan ha en varsin sen. De här var mycket skönare än den andra. Vi svarar dem, ja. Mycket, mycket skönare. Det är barngrejer, tror jag. Oj, vad ful den är. De är asplastiga. Vet du vad det ser ut som? Dr. Mugg. Nej, fy fan vad elakt sagt. Alltså jag ser omkring Dr. Mugg. Alltså jag älskar de här. Nu ska vi gå till båten. I feel like I'm underwater, 'cause I can't get to you. Moving closer, but I can't seem to find my way to you. But I'm still trying to. I hate that you're falling, I know I can't blame you. Who has to love you but me, it's so please. Best friend girl. Oh shit, oh shit, oh shit. Best friend girl. Nu är vi på fyllebåten här. Alltså jag skojar inte, alltså på riktigt. Alltså kolla på det här. Alltså man flyger typ fram och tillbaka så här typ. Alltså det måste vara 2 meter den sviktar så här. Alltså jag vet inte om det här syns i kameran alltså. Men fan vad det blå. Eller gungar alltså. Vänta, kolla. Kolla här på Alex så kan ni se. Och jag står still. Bara gungar, alltså shit. Nej, jag måste hålla mig. Jag vågar inte gå. Nu gungar det bra då. Nej, jag försöker Jonna. Alex, försöker du boll? Vad försöker du göra med Jonna? Smyger sig på bara. Oh! Jag sätter mig här. Om jag faller över bord tar du hand om Jonna då, Alex? Ja, jag lovar. I promise. Nu är vi ute på sjön faktiskt. Jag vet inte om det syns. För vi sitter där det inte blåser. Då måste vi gömma oss typ. Vi är på havet. Vi är på havet. Okej, det är röda sjön. Röda havet. Här kommer Scuba Steve. Det var största jävla simfötterna jag sett. Nu är vattnet redo. Är det redo? Oss. Jajamensan. Då kommer jag. Gött. Du har fått på en riktigt tight snygg sån där. Ja, snygg. Erkänn att du försökte matcha färgerna. Gul och svart. Yes. AIK-are. Snyggt, AIK-are. Nja, tight, ja, absolut. Vilken fotbollslag hejar du på, Riley? Oj. Inget, får man säga så. Om du måste välja bara något. Om jag måste säga något så säger jag ju Hammarby-ish. Ja. Om jag måste välja något. Ja, men den håller jag, den är bra. Ja. Den är bra. Men jag går ner så länge. Vilket fotbollslag hejar du på? Mjölby FF. De finns inte ens kvar tror jag inte. Jag tror man... Okej, Mantorp FF. Barcelona faktiskt. Den. Vad heter de efter Barcelona då? Va? Efter Barcelona, de har ju också så här bokstäver. FC. Bra baby! Den jag har ju kollat jättemycket på Barcelonas.
Ja, det var ju bara David, för att du ville ligga med Neymar och David, den andra. David Villa. Han har slutat spela fotboll, va? Ja, jag vet. Det var ju då jag slutade kolla. Och riktigt, det var så. Mamma, du kan inte tänka att jag kollade fotboll förut. Mm. Det var bara för att de hade jävla snygg. På riktigt, Jonas Facebook-profil bestod av profilbilder och omslagsbilder på Neymar och David Villa. Mm, fast Neymar innan han började spela där faktiskt. Ja, det var det faktiskt. Mm. Ja, men nu drar vi snart där. Nu drar vi iväg. Ja. Är du redo? Nej. Nej. Innan eller något i ryggen. Sådär. Beach boy. Och med du då, den jävla grodman. Men du då? Vad fan, den jävla grodman. Ja, men du då? So clear to see, you are all I need. I hate that you're falling, I know I can't blame you. Who has to love you but me? It's so clear to see, you are all I need. You are all I need to survive. Ain't nobody else on my mind. But I won't let you go. No, I won't let you go. 'Cause you are all I need to survive. Ain't nobody else on my mind. But I won't let you go. No, I won't let you go. Underwater, I feel like I'm underwater. 'Cause I can't get to you. Moving closer, but I can't seem to. Nu är vi färdig snorklade. Ja, fy fan vad jag har druckit havsvatten alltså. Inte med flit. Nej, men alltså när jag var inte med på det första stället när vi snorklade, för då ville inte jag gå i vattnet. Och där var det lugnt. Och då sa jag alla att man kunde ligga på ytan och så. Men på det andra så var det vågor. Och då gjorde jag som ni gjorde på det första och bara låg där. Men det var ju problemet att jag åkte in över vågen, över den här snorkelgrejen. Mm. Så jag sög i mig världens jävla klunk och höll på att spy där i vattnet. Och så fick jag panik ett antal gånger för att jag trodde det var giftfiskar, maneter, hajar. Men jag får två maneter. Ja, jag vet, du skrämde livet över dem alltså. Fast de var typ så här små alltså. Men sjukt så mycket salt det var. Mm, alltså jag känner på mina läppar hela, eller hela min hud överhuvudtaget och bara så här, så jag är jättetorr överallt och bara. Det känns som man har ätit de där indianpockornen. Ja. Som finns i Sverige, har ni ätit dem? Den där blå påsen från typ Estrella eller det här, som heter indianpockorn. De är ju så jävla salta att du får munsår typ. Ja, men det är lite så jag känner nu också. Ja, det är lite. Får pussa i ordning då. Just nu så är det nog det skönaste på resan med solen hittills. Mm. Lätt att bara sitta här. Nu är det inga vågor eller så? Nej, nu är det vindstilla och sol och då är det helt underbart alltså. Mm. Mycket varmare så här, då blir man sönderbränd om det är varmare så här. Får jag klämma den där? Vad fan, vi är ju på semester. Men baby, man måste bli semesterfin. Jag har ju varit på både spa, ansiktsbehandling och massage och... Nu tar vi den här en gång för alla. Aj, jävlar! Är den borta för alla? Nej. Va? Nej, du kan ju inte säga nu tar vi den en gång för alla. Ja, men så... du får inte trycka bort. Okej, vi kör. Ah! Oh! Nu splashar den. Nu, jävla djurplågare. Jag måste bara berätta något roligt. Jag var ju på massage igår, för jag sträckte nacken i en rutschbana. Mm. Det var typ på första åket också, så jävla oturligt. Så gick jag dit på så här rehabmedicinsk massage. Och då vet du, jag brukar alltid ha kalsonger under när jag badbyxor, så du vet. Mm. Och då hade jag, du vet ju om den, varför tittar jag på dig? Jag ska titta på er. Nej, men då hade jag bara badbyxorna och så här Frank Dandy som är ganska korta och tajta. Och sen vet du, rullade hon upp dem och så kände jag min pung så här bara gled närmare och närmare och åka ur. Och sen precis som ska massera där vid benen så bara plopp. Så åker ena punkhjulan bara ut och verkligen hänger där. Och jag känner hur hennes händer bara kommer och knådar på den. På punkten. Ja. Och sen hade ju Daniel sagt att jag skulle ha en så här hård medicinsk massage. Så hon höll ju fan på att dö på mig. Hon tog mig så här i handen. Så här. Och så höll hon så här ganska länge och jag bara fan vad weird. Alltså fan håller hon mig i handen, för så hade de massa oljor, vet du. Och sen bara. Så jag bara knäcker varenda finger. Vrider runt här så knäcker det tummen och så bara.
Och så tar de mig så här, sätter typ foten i ryggen, drar bak mina jävla armar så jag ser ut som en jävla ostbåge på riktigt alltså. Och jag ligger på riktigt och skriker där inne. Hon bara, this is good, you need it for your back, you have a bad back. Men vart det bättre sen? Alltså efteråt, känns det bättre efteråt? Ja, jättemycket bättre fram tills jag började dabba på restaurangen och, och sträckte nacken igen. Mm. Så nu har jag fortfarande ont idag, men det är lite bättre idag faktiskt. Mm. Daniel var faktiskt bra på att massera. Asså? Mm. Mysigt. Mysigt. Så nu är vi på väg tillbaka till land, eller vi är väldigt nära land nu faktiskt. Mm. Ser ni hur fint det här alltså? Shit, vad fint det är här alltså. Wow. Ja, det är bra. Wow, vad fint det är. Du är riktigt snygg nu, Alex. Är det? Ja. Hur snygg? 8,5 utav 10. 8,5? Du ser nästan lite hunkig ut faktiskt. Vem är 10 då? Jag. Vem är... Och är det Riley som njuter utav, inte utsikten, jo du njuter av utsikten på mig. Underbart. Riley väljer hellre att kolla på mig än den här utsikten. Ni ser ganska fin utsikt. Vad väljer Riley att titta på? Det är för att du är i våtdräkt. Jo mig. Han vill läcka. Riley älskar killar i våtdräkt. Alltså det är så jävla coolt alltså. Bästa. Vad tycker du om killar i våtdräkt? Yummy. Yummy. Och här har vi Jonte som ligger... Oj jävlar, förlåt, förlåt. Det gungar så jävla mycket så du bara glider. Det gungar så mycket att jag gungar in i Jonte. Mår du bättre? Ja, lite. Jonte var och checkade nattklubb igår ifall vi skulle dra dit. Och det kostade, kan jag säga. Det kostade som fan. Det kostade lite för mycket nästan. Men nu vet vi i alla fall att det inte var bra. Att vi inte ska dit. Det var snällt att ta en för laget. Det är lugnt. Han var väldigt arg innan han kom tillbaka på en taxichaufför. Ja, alltså jag slösade 700 spänn igår på inte ett skit. Körde han bara runt er typ i ja, cirklar? Ja, vi åkte i cirklar så jag mådde illa av bussturen. Och då hotade honom? Nej, då hoppade jag av och blev sur. Och så bara gick jag iväg och så sa jag taxi, så kom han taxi och han skulle ha så jävla mycket pengar. Nu blir jag inte attraktiv längre. Jag har inte Jag tar med mig den här jackan var jag går i Egypten. Man vet aldrig när vädret vänder, för då blir det iskallt. Välkommen till Antarktis! Och här har vi Gustav. Vi har inte sett honom så mycket i vår blogg. Men jag får ju aldrig vara med. Jag får ju aldrig vara med. Nu blir det hus i helvete. Då tar du hus i helvete alltså. Gör du det? Ja. Vad betyder egentligen hus i helvete? Ja, det kom vi på för många år sedan. Och det är ju... Det var ju då när Martin Fält var inne i huset. Så vart man ju förbannad och då vart det hus i helvete. Hej! Havla! Herre Havla! Herre Havla! You and me, good kapitals! Har du haft en bra båt här? Jag har haft en jättebra båt. Oh, yeah! Jag har haft det bra i vattnet, men inte på själva båten. För jag mår sinnessjukt illa. Alltså, jag fattar inte hur det kan... Alltså, det är inga vågor ute och ändå så går båten så här liksom. Det är jättesjukt. Du kan ju knappt stå still. Nej, jag kan inte filma det knappt. Hello? Alex, du ser ut som när du går som vanligt bara. Helt fan, den taskig du är. Jag sa ju nyss hur snygg du var. Okej, det är så. Kvitt. Kvitt. Hej Kylie. Kylie är lite ledsen. Du är ledsen, mamma. Jag är ledsen. Men du är ledsen. Vart det en lång dag på havet? Har det varit lite gungigt kanske? Jag tror, kanske åkt lite för mycket båt. Mm, det var ändå... ju första gången hon åkte båt idag också. Vi har ändå varit ute 8 timmar, det är ganska långt. Du har varit jätteduktig. Det var lite roligt va? Nu är vi hemma i alla fall. Mm. Nu är vi hemma. Jag ska söka lite och mysa lite. Äta lite god mat. Mm. Mr. Leo! Här har vi världens bästa ungar. Jag kommer ta dem från Tobbe sen, men han vet inte än. Johanna och Gustav kör stor produktion här, kolla. Så himla kul, så ni måste verkligen checka in deras nya vloggar, för de börjar satsa stenhårt på det här alltså. Och Johanna ska ju börja med YouTube på heltid också, så det ska bli så kul. Och vi kan umgås massor.
Och här, jag vet faktiskt inte ens vart vi är nu förresten. Eller vi är ju fortfarande vid Röda havet. Men vi klev av båten här. Och här är ju liksom en stor strand. Alltså jättestor strand. Nu ropar Jocke. Nu springer han här i solskenet i jackan. Ja, men jag tycker det är jätteskönt. På riktigt är det här skönt att gå i. Det så här bränner mot huvudet. Jag slipper den här kalla blåsten. Nej, men jag skulle säga att det var fint. Jättefint. Jag såg inte att du filmar. Jättefint. Jo, jag filmar här. Jag går och pratar lite. Alla tycker att du ser konstigt ut. Alltså, du borde stå vid en palm liksom. Nu kollar de inte längre, men alla som låg här kollar på mig innan. Konstigt, Jocke. Åh, herregud, jag har aldrig sett en kamel. Gud, men jag skulle jättegärna vilja rida på dig, men jag vill att du ska få ligga här och vila istället i skuggan. Åh, han tackade dig. Oj! Näsdu, gubben. Näsdu. Vad hände? Du har jättesnälla ögon, vet du det? Man ser att du är snäll. Yay! Nu är jag tillbaka på hotellet och jag måste bara säga att det är faktiskt skönt. Väldigt, väldigt skönt att vara hemma igen. Det känns som hemma här faktiskt. Vi har bott in oss här lite nu. Men nu har vi hunnit snabbkäka lite. Vi ska ju käka mer om några timmar. Men vi ska in på... Vad ska du ha för glass, Alex? Det beror på vad det finns för glass här. Men jag tror att jag tar en snabb... Vad bildet ska finnas? Alltså den här glassen du ska kolla. Den här glassen, den ska liksom strö ut. Nej, men sådana finns ju inte. Det är bägare. Okej, vi tar bägare. Och sen ska det vara... choklad som smälter på. Jag vet inte varför de står där bara, men vi ska i alla fall käka glass nu. Jag vill ha den där mangoglassen. Nom nom. Vad ska du ha för glass, Alex? Det beror på vad det finns för glassar, men jag tror att jag tar en sån. Vad bildet ska finnas? Alltså den här glassen, nu ska jag kolla. Den här glassen, den ska liksom strö ut. Nej, men såna finns ju inte. Det är bägare. Okej, vi tar bägare och sen ska det vara choklad som smälter på, eller som stelnar på själva glassen. Where is your money? Nu är vi på Jonas favoritrestaurang och här serverar de bara glass och pannkakor och saker som smakar jättesött. Som ni vet så är jag så larvig, man måste smaka nya grejer, så det här är mitt... Det var mitt smak. Vi kör en till. Det var ganska gott, måste jag säga. Det var ganska gott faktiskt, måste jag säga. Men... Jävla tjuv. Du är en sån här tjuv. Nej, du är väl tjuv. Du är tjuv. Du har snott mitt hjärta. Cutie boy. Jag och Alex tänkte gå och kolla om de har lite egyptisk godis här någonstans och köpa som man kan ta med hem till Sverige och göra en video med. Va? Sverigebutik. Sverigebutik? Sverigebutik. Sverigebutik. Då kommer jag sen. I come by later. Sweden. Ska vi se om min kompis är kvar i butiken. That is my friend. That is Mano. Mano, we are I'm back. Have you missed me? Yeah, of course. Det här har vi lite annorlunda godis. Där har vi lite annorlunda godis. Där har vi lite annorlunda godis. Jo, här nere har vi också lite annorlunda. Och sen har vi här uppe även sånt som vi inte har i Sverige. Så jag tror vi kommer faktiskt kunna få ihop till en video och göra. Jag vet inte om det blir just egyptisk godis, men godis från andra länder. Magneter, hallå. Ska jag göra magneter? Han försöker kränga magneter till mig istället för godis. Det blir... Nu har jag blivit inbjuden i någon butik här och han ska stoppa på med någon så här te-viagra så att kuken ska stå. Och sen försökte han sälja mig. Ja, det försökte han faktiskt också. Gjorde han det? Ja, på riktigt. Jag kan säga att det är min mun. Ja, jag vet inte vad det här är för butik, men det är en massa skumma grejer i skumma vaser som står i hyllan. Ja, men... skumma grejer i skumma vaser? Ja, men det är ju det. Nu håller han på att brygga något te där borta. Han säger så här att kuken ska stå i flera timmar på mig. Men grejerna, jag vill ju inte att den ska stå i flera timmar. Det gör ju jätteont. Va? Ja, jag vill också dra, men han låter oss... Alex har redan försökt dra, men då tryckte han ner Alex i soffan igen. Ja, alltså hårt. Alltså vi, han är aggressiv. Ja, vi har försökt gå faktiskt på riktigt. Nu kommer teet här. Thank you, my friend. You're welcome, Alexander. Tack. You're welcome, Alexander. Tack. Min kärna. Hallå, vi är inte kvar. Vi går. Ja, det vill jag med.
säg så på engelska att din pappa letar efter oss eller något. Nej. Daddy. Spring ut fort Alex, skynda ut. Ja, nu har han tvingat in Jonte här också och ska försöka rädda oss. Vi kommer inte härifrån, han har gett mig något te som kuken ska stå, säger han. Bra Riley. Vi får inte gå här. Vi undrar vart du tog vägen, vi har gått så länge. Ja, vi har försökt gå i 10 minuter. I 10 minuter har vi försökt ta oss härifrån. Vad är det för brygder han har? Jag vet inte, han säger att kuken står utav av det i alla fall. Okej. Det luktar skit här, kan ni komma? Vi får inte gå ut. Det luktar jätteilla här. Alex har försökt gå ut i 10 minuter. Det ser ut som Gargamels labb där han ska koka smurfar typ. Verkligen. Det kan faktiskt också man har skott kiss i olika flaskor. Okej, ska vi försöka gå härifrån? Vi gör ett försök. Har du druckit klart eller? Jag vågar inte dricka det här teet alltså. Vill du ha en kopp? Nej, jag avstår för jag har sett. Vad har du för bok i knät? Vad gör du här? Ja just det, han har gett mig den här boken för att läsa recensionerna om teerna och där. Hallå Tobias. Är du fast? Nu är Tobbe fast istället. Va? Nu är Tobbe fast där inne hos honom. Nu har vi en challenge här. Daniel Riley har utmanat mästaren som aldrig förlorat på något i, någon i... Jag har aldrig sett dig förlora. Vadå, är han bra? Nej, det har jag nog inte. Jag har förlorat. Men jag har inte sett dig förlora i alla fall. Nej, då blir det din första. Och utmanaren heter Daniel Riley. 26 år från Stockholm och fotograf och filmare. Han går ju utmanaren heter YouTubern Jonathan Borg som gör diverse stunts. Och dessutom är gammal brottare. Det kommer bli en intressant match. Här kommer vi bryta vid dem. Det känns ju inte lovande om du säger att han aldrig förlorar. Men alla, jag aldrig. Gladiatorn är redo? Ja. Utmanaren är redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Men... Va? Va? Men du håller ju din arm! Va? Men... jag vet inte. Ska vi köra en gång till? Med vänster? Vänster, okej. Jag hade kunnat lägga han i början ju. Ja, men det var du kommer ut med armen för långt. Ja. Vänta, vad var det där för start? Va? 1, 2, 3. Tjuvstart. Ja. Jag har inget. Nu ligger du i samma läge som Jonte. Det var jättedålig armbrytning. Man kan inte vara så dålig. Ja, men helt ärligt. Ja, nu känner jag press och säger man kan inte vara så dålig armbrytning. Du slukar ju för fan min arm. Vad är det här? Alltså du äter ju upp min hand för fan. Alltså det är det här en schysst start Alex? Så där får man ta. Ni måste så. Så. Kör. Wow! Min första vinst! Första vinsten! Första vinsten! Då kör jag mot dig då. Jag vill köra mot Alex. Nu är det Alex och Jonna. Men jag är inte så stark i vänster. Vilken tur att jag är där. Är du stark i vänster? Nej. Hur ska man sitta så? Ja. Gladiatorn redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Fan vad stark! Nej! Fan! Okej, högen då. Fan, hon var jävligt stark. Ja, men vi är vänster, hämta vad jag får. Alltså, jag tror Jonna och jag är lika starka på riktigt. Alltså, jag och Jonna är lika starka på riktigt. Okej, Alex, jag tror faktiskt att vi är lika svaga. Du har... Kom igen! Nu har du stor fanclub för Kylie. Vi hejar på dig. Kom igen, Kylie! Heja, Kylie! Heja, Kylie! Jag känner mig inte direkt favorittippad här. Nej, hon har ju aldrig förlorat en match. Du ska trycka åt det hållet. Ja, tryck åt det hållet. Ja, tryck. Ja, exakt. Där, ja. Ta ner. Där, ja. Och så trycker vi. Ja, ja. Du klarar. Oj. Kom igen. Där! Bra, Kylie! Bra, du vann! Grattis! Nu är det Jocke!